Vi kommer in i handlingen i den 27:e minuten. De vitröda danskarna stannar kvar på irländsk planhalva efter en hörna. Jakob Friis Hansen. Brian Laudrup. Och bollen är till Lars Olsen som på chans lyrar in bollen. Målvakten Pat Bonner upptäcker sitt misstag för sent. Målskytt Kim Vilfort och dansk jubel i Dublin. En fullständig felbedömning av målvakten Pat Bonner. Men vilken härlig uppfattning av Kim Vilfort. 1-0 till Danmark. Andra halvlek och yta för Frank Pingel på högerkanten. Kim Vilfort ner till Lars Elstrup som tas hårt och danskarna vill ha straffspark här. Och det gavs inte mycket utrymme i den här matchen för det var tufft och tätt hela tiden. En kvart före slutet ordnar Paul McGrath hörna via Lars Elstrup. Steve Staunton till Niall Quinn. Och Irland kvitterar 1-1. De 33 000 på läktarna i Dublin får inte se fler mål. Men vi tittar på hörnan som gav kvitteringen. Staunton in till Quinn. Och Peter Schmeichel hinner ju knappt reagera.